Du måste stanna, polisen. Jag blir orolig, Sture. Ja, men... jag blir så himla illa med modellen. Ja, jag får stanna. Men för fan, vad det, jag får stanna. Livet över nu, klipp nu. Jävla skit, man. Ja, jag ska stanna. Viftar med det. Får stanna här. Nu är vi ses, gubbar, på häktet. Vi kommer att hälsa på dig, så det är inga problem. Ja, det var varit så jävla nervös. Jag mår illa jävla nu. Ja, vi kan komma med äggasmörgås om du vill. Jag kan vara snabbt. Ja, jag ska stanna nu. Jag hade ändå ingen mer bensin, så det hade inte gått länge till ändå. Fan. Ingen bensin, det är lugnt, Sture. Det. Jag kan gå ut och blåsa lite i tanken, så kommer vi till nu. Ingen fara detta. Ja, då kommer han en stor huffel med. Oj. Ja. Det tog du med dig. Jaha, varför kör du från oss? Jag fick en blackout, jag trodde den var... Jag vet inte, det bara... Följ med ut här! Följ med ut! Jaha, nu ska jag slå... ut ur bilen! Nu ska jag slå ihjäl mig med. Det hörs jag bara. Ja. Du har ju inga baklyser på bilen. Skit i baklyserna, vad fan är släpen?